när jag skulle sätta fast kameran. Det var inte meningen att jag skulle börja lite för tidigt idag. Sorry. Det är svårt att avsluta. Jag råkade trycka igång liven. Ja. Vi ska se ifall det är några som är med mig. Är det någon som hör mig? Jag håller på att förbereda mig för att gå ut. Och då tryckte jag lite för tidigt. Det kanske inte är några som hör mig. Hej, nu ser jag att någon hör mig. Hej, jag råkade trycka lite för tidigt. Idag så tänkte jag att jag måste ju visa hur fantastiskt fint vi har. Ja, god fortsättning allihopa. Jag har inga glasögon på mig idag för det blir så kallt på ögonen när jag går ut. Men jag tänkte visa här. Ja. Ser ni här hur mycket snö vi har? Det har snöat och snöat och snöat och snöat. Jag tror inte att ni andra har lika mycket snö som bor lite mer söderut. Hej allihopa, nu kan jag inte se era namn för jag har inga glasögon på mig. Ja, välkommen till mitt vinterland. Ja, Barbara har snö också ser jag. Och Kristin, hej allihopa, i Nederländerna kanske det inte finns snö. Men det ser ju fantastiskt ut här. Alltså titta på våra granar. Alltså ser ni? Vi har en luftvärmepump. Det här är en luftvärmepump. Det är så konstigt att man kan ta kall luft och göra om den till varm. Det tar ungefär 30% av energin att göra varmt. Ja, visst är det vackert här. Men man får 3 gånger så mycket värme utav den här som om man använder elementen. Visst är det galet? Och det snöade i natt men nu regnar det. Ja, här regnar det inte. Här är det kallt. Men jag tycker att vi skaffade den här luftvärmepumpen för kanske 2 år sedan eller 3 år sedan. Och vi har fått ner våra värmekostnader rejält. Det som är bäst med den här är att ett element, det tar jättelång tid om man ändrar graderna. Men med den här så kommer flödet inne i huset direkt. Så om jag höjer 3 grader så blir det direkt 3 grader varmare. Så ibland när jag fryser då kan jag stå nästan under den här luftvärmepumpen. Så kan jag stå, det är nästan som en fön. Ni vet när man fönar håret så bara blåser det varm luft på mig. Ja, idag är det 5 grader ungefär kallt. Ganska skönt för för några dagar sedan så hade vi 16 grader kallt. Kan det ha varit i måndags? Då var det nog 16 grader kallt. Även snö i Holland i morse och nu regn. Och det kanske är kallare i hela Europa. Jag berättade om min luftvärmepump som jag fullkomligt älskar. Ja,
Vi har kört snöslunga och då har det kommit upp snö mitt på huset. Jag ska gå runt här. Ska ni få se hur det ser ut runt vårt hus. Här har vi en backe. Här har vi ett litet vedförråd. Där. Men det är lite svårt att komma till det vedförrådet. Här har vi gjort en gång. Därför att katten måste ju kunna komma in. Så vi gör en gång runt huset. Och här sitter ni vet ibland så visar jag bilder på djur som är på våran baksida. Vi har satt upp hej alla som kommer nu. Vi har faktiskt satt upp en övervakningskamera där. Men det är faktiskt bara för att se här vilka djur som kommer på natten. För ibland springer Fluffis in i det där. Vi har en kattlucka. Och ibland så springer Fluffen in med världens fart. Och då undrar jag, är det något djur som har jagat henne? Så därför så har vi satt upp en övervakningskamera. Och sen ibland när vi är borta, då kan vi se om katten går in och ut. Så att man inte är orolig för katten. Ja, jag glömde sätta in... Här har ni... Jag kommer inte hänga ut tvätt. Jag glömde ta in alla klädnyper. Inga-Marie har 12 grader kallt och soligt. Men här har ni min klädvinda. Eller torkvinda. Torksnurra. Ja, katten fryser i snö. Hon har så lång päls. Hon har jättelång päls, katten. Så det blir som stora snöklumpar bakom eller under hennes mage. Men idag så ska jag ta en liten promenad och visa hur mycket snö vi har överallt. Jag ska gå ner till min mans jobb. Och nu ska vi se. Nu såg jag inte vad det stod. Jag ska gå ner till min mans jobb och visa vilken fantastisk utsikt det är där när det är snö. Och jag ska gå ner för den här backen. Jag hoppas att ljudet är okej fast jag går. Här ser ni. Här har ni fjällen. Och längst där borta så man ser hela skidsystemet faktiskt. Jag ska visa er backen alldeles strax. Det tar ungefär 12 minuter, 13 kanske, beroende på hur mycket jag stannar. Och gå till Thomas. Ja men tack så mycket. Ja men jag är alltid entusiastisk. Ni ser, oj, nu blev det förstorat. Ni ser här. Så här mycket snö är det på våra brevlådor. Ja, det är många turister. Det är många som kommer hit. Vi bor ju i Åre kommun. Som är här finns en av Sveriges största skidorter. Alltså skidbackar och skidsystem. Så därför så kommer det väldigt mycket turister hit. Och just i år så var det väldigt mycket röda dagar. Så att det var... Jag tror man bara behövde ta ledigt 3 dagar för att få ledigt nästan i 2,5 vecka. Så därför har det varit extra mycket folk här uppe. Men idag är det söndag och imorgon så är det röd dag. Och också
Men jag tror att väldigt många åker hem idag och imorgon. Här ser man skoterspår. Det är många som kör skoter här. Och där så är det skotrar. Vi har ingen skoter. Det har vi inte. Men det knarrar under fötterna när jag går. Jag vet inte om ni hör det. Jag har ju en sån här muff på mikrofonen. Och det som är roligt, det är att man kan faktiskt nästan veta hur kallt det är genom hur det knarrar under fötterna. Nu är det ganska lågt knarr. Nu, det var en lång kommentar och jag har inga glasögon. Men nu knarrar det ganska dovt. Men ju högre knarret låter, liksom så här låter det nu kanske. Och sen när det låter så här jättehögt, då är det kallt. Så när det är runt 35 grader, då gnisslar det eller knarrar högt under fötterna. Ja, här kommer alla duvor var det. Jag trodde det var skator. Hela vintern så matar jag faktiskt skatorna med all överbliven mat. Så fort skatorna och kråkorna ser mig, då låter det kvä, kvä. Då kraxar de, för då vet de att de snart ska få mat. Jag tycker att det är ett bra sätt att inte slänga maten i soporna. Alltså vi bor högst upp i en backe. Så det går att köra pulka ner för hela backen. Men då måste man vara försiktig. Eftersom, så att det inte kommer några bilar. Det är många som matar fåglarna. Det tycker jag är bra. Här matar de fåglarna. All snö på det här området så lägger de i en snöhög. Så här skyfflar traktorn all snö. Och den snön brukar ligga kvar ända till juni, juli. Det blir otroligt mycket snö. Ska se om ni kan se här. Ni ser, det är ett helt snöberg. Nu ska jag gå ner för en backe. Jag ska visa. Nu går jag på backen. Hit kan man åka. Här nere, längst ner så finns det spår. Längdspår. Men visst ser det fantastiskt ut. Det är väldigt vintrigt. Det är verkligen vinterland här. Jag kommer snart ner. Vi kommer säkert möta ganska många som åker längdskidor. Här nere finns det, om ni tycker om att åka längd, så är ni i Duved så finns det 2,5 kilometer, 5 kilometer och till och med upp till 1 mil kan man åka skidor här. Så jag har väldigt nära till... Oj, nu kommer en skoter. Wow! Jag går och ställer mig här. I backen. Nu håller jag på att ramla ner i diket. Jag ska bara släppa förbi skotern. Hej hej! Ja, där kom en skoter. Och det roligaste av allt, vet ni vem som satt på skotern? Jag har 2 barn och ett av barnen har jag, Johannes den äldsta, har jag med en som heter Fredrik. Och han bor på samma område som mig. Så det var han som satt på skotern. Okej, nu ska ni få se.
Här har ni väl preparerade längdspår. Och så där åker man klassisk längd. Och här kan man skita. De har kört med pistmaskin. Så det är såna här ränder. Och de ränderna brukar man säga att då är det Manchester. Men vi har haft ganska många stormar. Så träden, ni ser här. Träden har blåst ner och lossat. Så här vill man ju inte att det där trädet ska ramla ner precis när man går där. Ja, det är väldigt vackert här som ni ser. Precis här bakom så går det en bäck. Nu ska jag gå under det här trädet. Men jag tror inte att det kommer ramla ner. Men här finns en elledning. Ni ser det här vita här. Det är en elledning. Så om det där trädet ramlar, då går elen. Då blir några hus strömlösa. Men det är, alltså just när det är så här så tycker jag att det här är bästa stället att bo på jorden. Men när det är full snöstorm och 30 grader kallt, då vet det gudarna. Ja, det är jättevackert här. Vi har ju den bästa utav två världar. Välkommen alla som kommer in nu. Jag bor här på vintern och då har vi världens vinterparadis. Och sen har vi en sommarstuga nere i Köping. Det ligger ungefär på samma breddgrad som Stockholm. 65 mil ner. Och där är det mycket bättre somrar än här. Så jag har tur. Som kan vara på två fantastiska ställen. Ja, jag ska anmäla till kommunen så att inte elkabeln går sönder. Det har ni rätt i. Nu går jag precis under el. Ser ni här? Det är så mycket snö på elkabeln. Ja, här är bäcken. Men det är skoterspår överallt. Vi har ingen skoter. Jag tycker skotrar luktar illa. Ja, jag ska gå ner till min mans jobb. Han hyr ett rum på Åre paddelhall. Eller Åre sportcenter heter det, fast det ligger i Duved. Och så ska jag visa den fantastiska utsikten. Och så ska jag ta en kopp varm choklad där när jag kommer fram. Det är inte kallt, men ni ser att jag blir lite röd på kinderna. Det är 5-6 grader kallt, kanske. Och snön knarrar lite dovt under fötterna. Och alltså det är så mycket snö på grenarna. På träden. När Jonathan var liten, Jonathan är 17 år nu. Men när han var 3-4 år kanske och han skulle lära sig åka skidor, då använde vi en sopkvast. Ni vet, en sopkvast som man borstar. Det snöar i Borås, men jag tror att det skulle bli nästan farligt i trafiken i södra Sverige idag. Jag tror att det var orange varning. Så man ska inte ge sig ut på vägarna när när det är orange varning. Det är 5 grader under noll, så det är 5 minusgrader är det. Men när min son var liten, då använde vi en sopkvast som lift. Det kommer en från Köping. Det är snö i Köping också, har jag sett.
Jag längtar till Köping ganska ofta. Nu kommer en granne till mig. Jag måste säga. Hej Jeanette! Jag kör live, språkfika och språkpromenad, så därför så pratar jag. Ja. Det är inte så vanligt att man kör live, kanske i Duved. Det är inte så många som går runt med en kamera i Duved och pratar. Så jag måste förklara mig. Jo, när Jonathan var liten så använde vi sopkvasten som lift. Så vi hade den, vi trädde in den mellan benen på honom och sen drog vi honom som en sittlift i backen, i Kvarnbacken. Och så åkte han skidor. Och det var jättekult. Titta här bakom då. Det blir som ett litet tak. Här börjar, nu går jag under det, ser ni? Det får inte ramla ner på mig. Men det är otroligt vackert. Här bakom mig så kommer ni se, det står, här är det cross country arena. Så man kan åka skidor här. 2,5 kilometer, 5 kilometer och 1 mil. Och här har vi våran... Lite, ja eller hur? Ni kommer få se massor med interaktion snart. För jag ska gå in på paddelhallen. Och där finns det tennis, paddelhall, klätterhall och träningscenter. Där kommer ni få se mycket folk. Jag får dock inte filma människor. Eftersom GDPR och allt det där. Så jag kanske filmar lite på marken. Nu har vi kommit ut på vägen. Här har ni vägen som går upp till... Jag gick här nu och tog en annan väg. Men om man åker rakt upp här så kommer man också till min väg. Och här kommer man till centrum i Duved. Och jag ska svänga in där. Det heter Sågvägen. Och där framme så kommer en med barnvagn som har en snowboard på barnvagnen. Jag kommer ihåg när Jonathan var liten. Då kunde jag gå till backen med barnvagnen. Och sen så la jag alla skidor på barnvagnen. Och då brukar folk ta kort på mig. För de tyckte att det såg så häftigt ut. Nu kommer en in från Slovakien. Välkommen. Jag måste ta av mig vantarna hela tiden. Och sätta på dem för det är lite kallt. Men nu börjar jag närma mig. Nu ska vi se. Hej hej! Där ser ni. Han har barnvagn och sen så har han en snowboard på barnvagnen. Och här uppe är det ofta sådana där barnvagnar med jättestora hjul. En terrängbarnvagn. Väldigt många är väldigt sportiga här. Ja, paddel, det är en fantastisk sport. Jag har bara spelat paddel kanske 2 gånger. Men jag skulle vilja spela mer. Det verkar väldigt roligt. Men det blev väldigt många paddelhallar i Sverige. Och sen spelade alla paddel under något år. Och sen så gick de i konkurs väldigt många. Ja, vi närmar oss dit jag ska sätta mig och ta... Där ska jag sätta mig och ta en kopp varm choklad. Och där är det nog väldigt många människor idag. Jag hoppas att det inte är så många på kontoret. Därför jag tänkte sätta mig där och prata.
Ja, jag har pratat om vad jag har ätit till jul i andra live. Så om ni går tillbaka till söndagen innan jul, då la jag ut massor med recept i beskrivningen. Så där finns det väldigt mycket julmat. Men det är skönt att vara ute. Fantastiskt skönt. Oj. Vintersport som är populärast i Sverige. Ja, det kan vara skridskor. Det kan vara längdåkning och slalom. Det tror jag. Jag vet inte vilken. Slalom är ju ganska dyrt. Jag tror att det kostar nästan 650 kronor i Åre Duved att för en dag att åka i liften. Ja, jag har åkt i liften live en gång. Det har jag gjort. Och här är det ganska gulligt. Ser ni där? Där finns det sparkar. Det heter en spark. Flera sparkar. Och det används väldigt mycket här. Och väldigt många äldre har en spark när de ska åka och handla. Och så skjutsar man barnen på dem och så. Det var inte så mycket bilar här. Den här parkeringen brukar vara helt full. Men inte idag. Vad bra. Då kanske jag inte behöver filma en massa människor. Det är ganska stort här. Ser ni? Ganska stort. Ska se ifall det är upplåst. Eller om jag måste använda nyckel. Det var upplåst. Och jag har spikskor på mig. Jag ska ställa ner den här. Jag har spikskor på mig. Så jag måste ta av mig dem. Jag ska visa vilka stora spikar det är. Eller stora, det är spikar under i alla fall. Man får inte gå in med skor här. Såna här skor har jag. Och då är det att ni ser att det är som spikar under. Det är bra att ha rejäla skor när man är ute och går. Så man inte ramlar. Sådär. Det var inte så mycket folk här. Nu är kameran immig. Här har de ett café. Ni ser där. Hembakat fika, kaffe, matiga mackor och våfflor. Och här har ni paddelbanorna. Men idag var det inte så mycket folk här. Och här har ni vattenflaskor och allt möjligt. Och faktiskt så görs det här vattnet i Åre. Ni ser att det står Årevatten. Här finns ett fik. En julbock. Här är paddelbanorna. Vi kan gå in och kolla. Och här har ni Åre klätterhall. Fast den ligger i Duved. Och just nu, på en söndag så var det inte så mycket folk här. Inga alls faktiskt. Fantastiskt va? Och här är det jättehögt. Är det många utav er som spelar paddel? Ni ser, här har vi en paddelbana. Men de har bara paddelbanor för 4 stycken. Och jag och min man, vi är ju bara 2.
Så och man måste hyra bana för 4 stycken. Här kan man vila. Här kan man träningscykla medan man väntar på att få köra paddel. Och sen så har vi en tennisbana här. Det heter Åre Sportcenter fast det är i Duved. Och där inne så finns det en golfsimulator och en jaktsimulator tror jag. Och där uppe där i det fönstret, där är min mans praktik. Så vi ska gå upp dit. Visst är det fint här? Det är stort, Duved Sportcenter. Så nu ska jag gå upp för trappen och gå till min mans praktik och sätta mig och ta en choklad. Det är inte riktiga växter, det är plastväxter. Ska vi se här. Hej hej! Hej. Jag håller på lajvar. Okej, vad härligt. Ja, jag har språkfika varje söndag klockan 12. Ja men gud vad trevligt. Ja, så nu ska jag gå upp och ta en choklad där uppe. Jag tycker att de har ganska så mysigt här. Här har de soffor där man kan sitta. Och sen den vackraste trappen här inne så går man in till träningslokalen. Här inne så kan man träna. Det finns hiss upp till andra våningen för de som sitter i rullstol. Thomas har flera patienter som sitter i rullstol. Och den här trappen tycker jag är så fin. Det är en trätrapp. Jag tror att det är ek. Så nu ska vi gå till Thomas praktik. Här sitter väldigt många. Nej, det är inte gratis att träna här. STC. Nu ska vi se så jag har alla vantar och allt med mig. STC som det heter. Det finns i hela Sverige. Och där köper man. Nu måste jag trycka kod. På STC så köper man ett medlemskort. Nu är jag framme så jag kan sätta på mig glasögonen. Nu ska jag se så att jag inte snurrar till det med micken. Jag ska sätta micken på en annat ställe. Så ska ni få se. Och glasögonen har jag i fickan. Så, nu ska jag lägga ifrån mig allting. Nu är jag här inne på där min man hyr ett rum. Där är det många som hyr rum. Så det finns kontor man kan hyra. Ni ser, det är olika som hyr i varje dörr. Jag tycker att det är en fin arbetsplats. Så här är en del man kan hyra. Och sen här kan man sitta och äta lunch. Och sen här inne så finns det också arbetsplatser. Och här hyr faktiskt CGI. Det är ett dataföretag eller programmering och så vidare. Och min son, han jobbar på CGI i Östersund. Och när de sitter och fikar här så har de världens finaste utsikt. Alltså titta på den här utsikten.
nu skiner till och med solen uppe på fjället där uppe. Man kan se att solen skiner. Och sen så har vi en skidbacke här. Här, det som rör sig, nu ska vi se, där på kanten här. Det är en linbana. Den kan man sitta 6 personer i. Så här åker de skidor. Inte lika många idag. Och här kommer han med snowboarden igen på sin vagn. De där barnvagnarna är det väldigt många som har. Ja, så det här är utsikten som min man ser varje dag från när han sitter och äter lunch. Och sen har de såna här supersköna soffor. Och sen har de naturligtvis då en kaffemaskin. Och där ska jag ta en kaffe nu. Eller inte en kaffe, jag tar en CGI-mugg. Och så trycker jag på, jag ska se, vända på den. Gott nytt år alla som är så snälla och önskar god fortsättning. Jag trycker på mjölkchoklad. Och jag tycker om att ha starkt, så jag tar plus på dem. Och sen trycker jag på start. Och så kommer min varma goda choklad här. Jag tycker inte att kaffe är speciellt gott i såna här maskiner. Så jag tar aldrig kaffe nästan i såna maskiner. Men chokladen är supergod. Och jättevarm. Ja, nu ska vi gå in på min... jag ska ställa ner koppen här. Så ska vi gå in på min mans kontor. Det finns 3 kontor här. Och här är hans kollega. Hon heter Sara Ulvestad. Och hon är naprapat. Det är gratis. När man hyr här så har man mycket gratis. Man har internet gratis, man får kaffe gratis. Och sen får man faktiskt under vissa tider träna gratis om man har kontor här. Nu ska jag trycka in kod. På i stort sett alla här så har de, på alla dörrar så finns det kod som man trycker in. Så nu har jag tryckt in den koden. Och sen kommer vi in till min mans kontor. Här har vi hans behandlingsbänk. Här. Och ja, och där har vi hans skelett. Och sen har han en liten nalle. Den här, när han ska behandla barn så brukar han visa på nallen hur han ska behandla. Så att de vet vad de ska göra. Och sen har han utsikt över hela paddelhallen. Men man kan ju dra för gardinerna så att ingen ser när han behandlar. Det vore ju för galet. Vi har en ryggrad här. Här har vi ryggraden och där är bäckenet. Och där har vi ett helt skelett. Jag tycker att det är ett jättefint rum. Sen kan man gå vidare. Här är det... Nej, det är 4 rum som man kan hyra här. Ska se om det är öppet här. Här finns ett konferensrum. Som är jättefint också tycker jag. Lite mörkt nu. Han jobbar som naprapat. Det är nästan som kiropraktor. Och om man sitter i det här konferensrummet så har man utsikt här över paddelhallen. Det är väldigt lugnt idag för jag tror att väldigt många turister åker hem. Jag älskar det här kontoret. Och ibland på söndagar
och alltså på helgen, då är det inte så många människor här. Då naprapat, det är nästan som kiropraktor. Så Thomas jobbar väl mer likt en kiropraktor än, ja. Oj, har Anastasia haft språkpromenad idag? Hon brukar ju ha på lördagar. Så ni har fullt upp med att titta på på oss och lära er svenska. Det är bra det. Jag ska se om jag kanske inte kan sitta så här. Det blir lite ljust. Jag får sitta åt det här hållet istället så att jag får ljuset i ansiktet. Nu har chokladen svalnat lite. Och jag får sitta här och titta på utsikten som är helt fantastisk. Och dricka min choklad. Jag tror att språkfika, alltså när man har språkfika, alltså det är många kyrkor i Sverige som har språkfika. Och då kommer det svenskar dit och sen äter man mat och så pratar man. Och jag tror faktiskt att det är bland det bästa sättet att lära sig svenska. Ja, vad har hänt? Ja, det är inte så mycket kvar på jullovet. Det är idag söndag och sen är det imorgon måndag. Därför att det är röd dag imorgon. Det är 13-dagen. Och på tisdag så har vi studiedag. Så eleverna börjar inte då heller. Så min son är väldigt glad. Välkommen från Azerbaijan. Så idag och imorgon och sen börjar jag jobba igen. Men jag tycker att vårterminen är så otroligt mycket bättre än höstterminen. För att under hösten... Välkommen Alice! Ja, Alice, du får titta från början sen. Därför att jag har tagit en språkpromenad ner till min mans jobb. Och det är så mycket snö. Och du har sommar i Australien. Så att, ja, det är helt fantastiskt här. Ja, jag tycker att vårterminen är mycket, mycket skönare. Därför då går det mot sommaren och mot ljuset. Vi har bara 3,5 timme ljust på dagarna i slutet på december. Och jag tycker det är lite jobbigt att det är så mörkt. Så jag tycker om, nu blir det nästan, först blir det 2 minuter ljusare per dag. Men ju närmare vårdagsjämningen vi kommer, då kan det bli nästan 20 minuter ljusare på en dag. Så det är helt fantastiskt. Jag skulle ha svårt att bo, jag har en kompis som bor i Tromsø i Norge. Och där är det helt mörkt i nästan 2 månader. Ingen sol alls. Solen går aldrig upp. Vi har haft ganska molnigt på kvällarna här. Och jag har tänkt köra live så fort det blir riktigt bra norrsken. Ja, precis det jag ska prata om nu, Stefan. Det var kanske 10 grader kallt på nyår. Och just nu så är det otroligt mycket norrsken. Det är väldiga solstormar. Ja, jag ska berätta om gymnasiesystemet snart, Henrik.
Jo, det är väldigt mycket solstormar i år och nästa år ska det bli ännu fler solstormar. Och när det är solstormar, på solen alltså, då slungas det ut partiklar och de partiklarna gör att vi får norrsken. Och det kommer bli väldigt mycket solstormar nästa år, tror jag. Och ja, då kan man se norrsken långt ner i Sverige. Men vi har haft molnigt och snöigt, så vi har inte sett norrsken. Jag har en app som heter Aurora. Den kan man ladda ner. Och där står det att hur stora chanser man har att se norrsken. Så ladda ner appen Aurora. Så kommer ni att veta om just ni kan se norrsken. Jag tror faktiskt att nästa år kanske man till och med kan se norrsken ända ner i Tyskland. Därför att det kommer bli otroligt mycket norrsken. Men om jag ser norrsken, då ska jag göra en live direkt. Oj, nu ska vi se. Aurora. Det stavas A-U-R-O-R-A. A-U-R-O-R-A. Aurora. Och det roliga är att där finns det webbkameror. Utsatta på kanske 10 olika ställen. Och då kan man i alla fall se norrsken på en webbkamera. Det är ganska roligt. A-U-R-O-R-A. Aurora. Helt rätt. Det är stavningen på den appen. Så varje dag så plingar det ungefär vid 10-tiden på natten, på kvällen. Och så står det att om en timme har du 20% chans att se norrsken. Aurora är väl Aurora borealis, tror jag det heter på latin. Tack ni som säger att ni gillar att lyssna på mig. Idag har jag inga fusklappar. Idag bara pratar jag. Ungefär som man gör på en språkfika. När man fikar med någon. Jag tror att det är jätteviktigt att man pratar om vardagliga saker. Alltså, man vet aldrig vad man pratar om när man är ute och går. För då möter man ju människor hela tiden. Så att lyssna och härma. Så ni får gärna titta på den här igen sen. Och sen härmar ni mig. Jag håller på att lära mig italienska. Och jag härmar hela tiden. Och sen ibland spelar jag in mig. När nu ska vi se. Jag bor i Östersund. Ja, jag är ofta i Östersund. Jag har ju båda mina söner i Östersund. Imorgon ska jag skjutsa Jonathan till Östersund. Han har varit hemma nu i nästan 3 veckor. Och det har varit fantastiskt. Jag saknar honom varje dag när han är i Östersund. Han är dock lite dålig på att äta. Så jag ska nog bo 2 nätter i veckan i Östersund och se till att han äter. För han väger alldeles för lite. Jag vet inte om det är typiskt pojkar när de flyttar hemifrån att de inte lagar mat. Men nu har vi köpt en blender. Alltså vad heter det på svenska? Det heter nog blender. Det är en maskin som man stoppar ner och kan göra smoothie. Man kan göra olika drycker. Och så har jag köpt proteinpulver. Så han ska ha 1 deciliter grädde.
1 matsked jordnötssmör, 1 matsked mandelsmör och 1 matsked Nutella och 1 banan och lite mjölk och proteinpulver. Och sen så kör man den i blendern. Och jag har gjort en dryck som är... nästan 1500 kalorier i. Och den ska han dricka till frukost. Jag har inte det problemet att jag behöver fler kalorier, utan jag kanske måste tänka på mina kalorier. Om jag skulle dricka en smoothie med 1500 kalorier till frukost, då skulle jag vara mätt hela dagen. Henrik frågade om olika nivåer på gymnasiet. Alltså, när man väljer gymnasiet i Sverige så väljer man olika program. Så man kan välja till exempel samhällsprogrammet, naturprogrammet, tekniska programmet som min son går. Ekonomiska programmet. Ekonomiprogrammet är nog det programmet som är mest populärt just nu. Sen kan man välja massor med olika praktiska program. Alltså inom byggsektorn, bilsektorn. Man kan vara rörmokare, elektriker. Alltså det är väldigt mycket olika praktiska program man kan välja. Och det är olika nivåer på alla ämnen. Ja, juice och... Jag vet inte vad blender. Vad jag tycker om proteinpulver? Ja du, om man inte äter annat, alltså om man får i sig för lite mat, så tycker jag proteinpulver kan vara bra. Men jag skulle aldrig äta det. Jag får i mig tillräckligt mycket mat. Men en 17-åring kanske måste få i sig lite mer. Jo, när man går på gymnasiet så kan man välja. Så går man ett praktiskt program så kanske man bara väljer svenska 1. Engelska 5. Matte 1. Men om du går till exempel tekniska programmet, då måste du läsa svenska 1, 2, 3, engelska 5, 6 och du kan välja till 7. Och du måste läsa matte 1, 2, 3. Och beroende på vilken inriktning så kan du även läsa matte 5 och 6 tror jag det är. Om du väljer samhällsvetenskapliga programmet så läser man samhälle 1 och 2. Och historia 1 och 2 tror jag. Oj, nu såg jag inte vad det stod. Jag kan äta soja istället för proteinpulver. Ja, kan man göra. Nej, så det finns olika nivåer beroende på vilket program man läser i Sverige. Jag vet inte, hur många gymnasieprogram har ni i era länder? Alltså hur många... Här har vi ju ganska många olika program som man väljer. Vi har 4-5 olika teoretiska program. Nu ska vi se. Jag läser samtidigt. Jag pratar ganska långsamt och artikulerar. Och det gör jag jämt. Inte bara när jag har språkfika. Man kan kanske be de man pratar med att prata lite långsammare och lite tydligare. Men man brukar säga så här, att om ett språk, om man tycker att folk talar snabbt, då är det säkert därför att man förstår inte alla ord. Så bästa sättet att förstå vad människor säger när de pratar, det är att öka ordförrådet.
man måste förstå ungefär 6 ord av 10 ord för att förstå vilka ord man inte förstår. Till exempel om jag lyssnar på ryska eller på kinesiska, då hör ju inte jag orden, utan jag hör bara alltihopa i... Jaha. Men om man förstår några ord så lär man sig att urskilja de orden. Och då kan man förstå vilka de andra orden är. Eftersom man kan köra lite uteslutningsmetoden. Ja, jag förstår det här ordet, sen kommer någonting jag inte förstår och så förstår jag det här ordet. Då vet man att det antagligen är ett ord emellan som man inte förstår. Så öka ordförrådet är bästa sättet att förstå när någon pratar. Och börja prata själv. Så lär er många nya ord. Ni kan ju till exempel... Vi säger att ni vill... Nu ska vi se. Ja, vi säger att ni vill lära er ord i något område där ni inte... Nu ska vi se. Ja, alltså man kan ju titta på olika YouTube-filmer och så. Sen kan man ju skriva in till exempel svt.se. Och då kan man googla in på en artikel. Och så sparar man den artikeln. Och sen så lägger man in den i ett eget dokument. Och sen slår man upp alla ord man inte förstår och så lär man sig dem. Då kan man ju välja om man vill läsa en teknisk artikel eller en väderleksrapport eller nyheter om något krig eller sjukdomar. Och så lär man sig de orden. Det tycker jag är ett väldigt bra sätt. Eller också om ni är singlar och bor i Sverige, så skaffa en svensk flickvän eller svensk pojkvän. När jag flyttade till Frankrike när jag var 19 år, då blev jag ihop med en kille som hette Patrice. Och då lärde jag mig väldigt mycket franska, väldigt snabbt. Men jag rekommenderar inte att skilja er ifrån någon ifall ni är ihop med någon. Men jag har fortfarande inte testat den här Hello Talk som Alice rekommenderar. Där man kan ringa till en svensk eller vilken som helst och prata med den. Jag måste testa den appen. Idag så ska igår gjorde jag en film om Futurum på franska. Jag har ju en fransk kanal också. Och eftersom... Ja, ni måste dra nu en del. Jag ska bara berätta om min franska kanal. Jag har elever som läser både steg 1, 2, 3 och 4 i samma klassrum. Och de är 30 stycken. Och då måste jag kan inte ha grammatikgenomgångar på tavlan. Utan då måste då har jag spelat in film på all grammatik. Och nu håller jag på att göra alla filmer till kapitel 5 i min bok. För att det är flera stycken som ska börja med kapitel 5 på onsdag. Så därför var jag tvungen att göra en film om Futurum på franska. Så om det är någon som är intresserad av franska, så sök Marie Rödemark franska. Så kommer ni in på min franska kanal. Ja, ni kanske inte bara pratar med svenskar på... Man kanske pratar med de som vill lära sig svenska på Hello Talk. Så det kanske inte är riktiga svenskar, eller vad man ska kalla dem.
Alltså svenskar som har svenska som modersmål som man pratar med. Det är ju superbra. Då kanske man kan prata på sin nivå också. Ja, idag blev det både språkpromenad och språkfika. Men nu har det gått 60 minuter och jag ska sluta. Det kommer snart finnas undertexter på svenska. Jag måste ta en promenad hem också på 13 minuter innan jag kan skicka länken till Texta mig som jag använder som undertextslänk. Vi ses nästa söndag igen. Jag ska dricka upp min choklad och titta på den här utsikten som jag har bakom mig här. Det är många som åker skidor i backen där. Se om jag kan förstora så ni ser. Där åker de skidor. Min man ska ut och åka skidor idag. Och så han är nog inte hemma när jag kommer hem. Ha en fin söndag alla. Ja, det är Alice, du måste titta på början. Jag har filmat. Alltså, om du tittar på den här videon från början så kommer du se hela naturen. Alltså det är så vackert så att det nästan gör ont är det. Tack så mycket allihopa. Och vi ses nästa söndag igen på en live. Nu hinner jag inte läsa. Jag har inga glasögon heller så jag kan inte säga era namn. Hej då alla fina och tack för att ni har lyssnat på mig. Ha det så bra och god fortsättning. Och snart finns det undertexter på alla språk. Vi ses nästa söndag. Hej hej!